Hej och välkomna till Mike Studios. Jag sitter här med Heavy Load. Ni kan väl ta och börja presentera er själva. Okej, jag heter Ragne Wahlqvist. Jag spelar gitarr och sjunger. Lite grann keyboard också. Och så skriver jag texter och musik. Men jag är inte ensam om det. Utan då har vi en brorsa här. Jaha, mitt namn är Styrbjörn. Jag spelar trummor och sjunger också. Och så. Och just det. Vad skulle ni, om ni skulle förklara, vad är Heavy Loads bakgrund? Ja, vill du svara på det? Ja, tänker du musikaliskt då? Eller ja, men du... hur började bandet från första början? Ja, i och med att vi är bröder så började vi spela nästan när vi kröp, va? Ja. Det är lite, ta i lite grann, men det är nästan så alltså. I köket hemma. Och sen utvecklades vi där till att vi ville göra någonting på riktigt. Och då blev det så småningom Heavy Load. Och det var väl 74 kanske eller något sånt där. Eller kanske 73. Sen så hade vi första konserten 76. Och sen har det gått på. Och det som vi var noga med redan från början, det var ju att vi ville ju erbjuda någonting mer än att bara gå upp på scenen och spela. Utan vi ville ju att det skulle vara en show. Va? Mm, så vi hyrde ljusanläggning och ljudanläggning, ja. Och hade någon som skötte ljuset och så, redan från början. Alltså, redan från första konserten vi hade. Det var väl lite, lite unikt. Eller skulle du tycka det, Steven, på den tiden? Ja, det får man säga. Folk blev ganska chockade när vi gjorde konserter, därför att vi hade så fruktansvärt mycket saker med oss. Alltså jättestort trumset och jättestor backline med jättemycket förstärkare och ljusanläggning och rök och sånt. Vi tyckte det passade väldigt bra med vårt namn då, Heavy Load, som betyder tung last. Därför att vi hade så tung last som vi släpade med oss jämt. Alltså. En stor lastbil med grejer även från första spelningen liksom. Men om man sen går in på innehållet, så vi kommer ju från Sverige. Ja. Och här har vi ju det här med vikingakulturen och så. Det finns ju de som menar att vi var de som startade det här med vikingametall eller vad man ska kalla det för. Det får väl de stå för, men det, jag vill inte säga att det är så, utan det är deras ord. Men i alla fall, det betyder mycket för oss det här med vikingar. Och så vi har ju färgats av det arvet som vi bär med oss, ja. som barn, va? Och som den här nationen har med sig, utan att jag menar att det ska vara någon sorts speciellt med det på något sätt. Men det har haft betydelse för oss så tillvida att ibland så handlar låtarna om någonting som har med vikingar att göra. Ibland gör inte det liksom i orden, men det finns en ande, liksom en själ av det, tror jag man kan säga, i allt det vi gör, va? Om du förstår. Ja, precis. Så att det har haft betydelse rent musikaliskt, och det har väl kanske gjort intresset från andra länder som typ Grekland och så, att det är någonting som är lite eget, va? Ja, precis. Det blir ju ganska likt. Mm. Nej, jag saknar ord. Ja. Men om vi ska säga bandet nu, så har ni ju en ny gitarrist. Hur fungerar det? Fungerar jättebra. Hur bar ni er åt när ni skulle skaffa in en ny gitarrist i bandet? Det kan Steven, tror jag. Ja, vi hörde av oss till lite olika musiker som vi kände sedan gammalt, men många av de här musikerna som är vår egen ålder, det vill säga 25, de hade 25 plus, alltså 27 kanske, de hade barn och sådär, var ju väldigt involverade i andra saker. Ja, så att det var svårt för dem att göra den satsningen som vi gör, därför att vi är väldigt, väldigt passionerade för våra musik, och vi har ju stora visioner som alltid, vad vi ska göra och vad vi ska åstadkomma och allt sånt där, och det kräver ett stort engagemang. Ja, precis. Men vad skulle ni säga att man söker efter när man söker efter en ny medlem till band? Vad är det ni kollar på liksom? Det ser ju naturligtvis musikaliskt, att det måste bli rätt. Och sen gärna visuellt också, att det känns bra visuellt, och så. Sen är det naturligtvis personen i fråga, för man blir ju nästan som bröder, va, efter ett tag. Alltså man, med allt vad det innebär, kanske i små konflikter ibland och... Ja, precis. Ja, du vet. Det är ju som att vara en familj liksom. Ja, men det är det. Blir det, ja. Så att man måste känna att det funkar på alla de planen, tycker jag.
Ja, det gör det med Niklas. Det känns jättebra. Vad skulle ni säga har varit er största så här, konflikt som har skett? Och vad gjorde ni typ åt den? Alltså det är så här, det svåraste, ja, i branschen, det svåraste som ni har mött. Jaha, det svåraste vi har mött i branschen. Ja, det får man nog nästan säga var när vi skrev vår första platta, va? 78 var det den kom ut. Och då när man gick upp till skivbolagen, eller vill du ta det? Vill du ta det? Ja, det var Lattjo Lajbans. Då svarade de så här att... då svarade de så här att vi var ju på ett antal bolag då och spelade upp våra demos. Och då sa de så här att tyvärr grabbar, ni kan fullständigt glömma det här. Därför att hårdrocken är död. Den kommer aldrig att komma tillbaka. Det enda som kommer att gälla i framtiden det är punk och disco. Och tidningarna vägrade skriva om hårdrock. Under hela 70-talet såg jag aldrig hårdrock på tv eller då hörde hårdrock på radio. Nej. Dock var det så att så fort som ett Rainbow till exempel spelade på konserthuset så såldes det slut på första timmen. Ja, precis. Hur kom ni runt problemet? Vad gjorde ni åt det? Ja, vi tog ju våra sparpengar och lite till och så hyrde vi en studio. Och det var ju fruktansvärt dyrt på den tiden med studio. Va? Alltså, vi betalade 300 spänn timmen. Det låter inte så mycket idag, men då får du tänka på att jag jobbade i musikaffär då. Och då tjänade jag 3000 i månaden. Mm. Förstår du? Ja. Mm. Och idag skulle jag tro att en sån person tjänar kanske 25 i månaden. Ja. Så att 300 kronor i timmen för mig då... Det var kanske 2000 idag, va? Ja, och det kostade ingen studio idag. Nej. Så det var oerhört dyrt att jobba i studio. Men vi gjorde det i alla fall. Vi köpte liksom en vecka. Och vi spelade in hela LP'n på en vecka. Ja. Orutinerade som vi var. Men det var en kul grej. Och vi kände att vi gjorde det. Så var det. Sen så var det en skivaffär i Stockholm som heter Heavy Sound. De gav ut den här. Ja. Distribuerade den liksom. Så att den kom ut på marknaden. Det gjorde vi inte själva. Nej. Sen fortsatte vi att finansiera våra skivor själva, så vi startade ett eget skivbolag sen 81 och gav ut en platta som heter Metro Conquest, och sen fortsatte vi 82 med en till LP och 83 med ytterligare en. Mm. Så det ligger i egen regi och nu ska vi göra en ny platta här och den kommer vi också göra själva. Ja, så att precis. Mm. Men det gick ju bra. Mm. Det funkar, ja just det. Men jag ska säga, det som jag tror är centralt som gör att det funkar, det är att, som Styr var inne på, passion. Vi spelar det vi älskar att göra och ärligt. Alltså sen kan folk tycka att det vi gör är jättedåligt. Jag har respekt för det. Men vi tycker inte att det är dåligt. Nej, vi står precis för vad vi gör. Vi spelar, och en annan sak. Vi spelar inte andras låtar överhuvudtaget. Jag kan inte en enda låt med någon annan. Alltså, spela Johnny B. Goode, Ragnar. Jag kan inte. Nej. Jag kan spela riffet på Smoke on the Water. Liksom. Det är klart. Men alltså, jag kan inte spela låtar. Nej. Men klassisk musik kan jag spela. Och lika så Styrben. För vi började med det. Ja. Så, liksom, jag har kört Mozart och Beethoven och hela gänget. Så där. Jag har börjat spela piano och även klassisk gitarr. Men alltså, centralt är att hitta någonting som är jag. Ja. Förstår du mig? Ja, precis. För det är det som kan göra att man kan komma ut, tror jag. Det är min uppfattning. Jag kan ha fel, men så känner jag. Något som är väldigt viktigt också, om man verkligen vill få betydelse, om man vill bli stor på sikt eller få betydelse på något sätt, så måste man hitta sin egen röst, sitt eget sound, hitta det som är en själv i musiken, så man har någonting eget att komma med, så man inte bara kopierar en massa andra saker, även om man kanske gör det väldigt väldigt bra. Om man ändå bara låter som en kopia på andra så blir det ingenting utav det. Nej. Som regel då. Ja, precis. Men sen finns det ju ett annat spår i musikkarriären, och det är att man inte blir liksom sin egen, utan man är alltså musiker, får i uppdrag som en studiemusiker så att säga och spelar. Nu ska vi göra det här, man sitter som i en orkester. Ja, det är liksom det andra spåret då, va? Där man är väldigt bred och kan spela allting och man kan spela efter noter första avista liksom och du vet sådär, va? Men vi är ju inte inne på det spåret, om du förstår. Nej, precis. Skulle ni säga att ni har något mål just nu som i bandet eller någonting som ni vill fortsätta till eller?
nästa steg för oss är ju att återutge ytterligare en platta. Vi återutger våra gamla plattor och lägger på bonusspår på dem. Så det är nästa grej. Sen efter det är det ju den här nya plattan som vi håller på med. Som är helt nytt material. Ja, precis. Vi spelar ju en sån ny låt imorgon. Vi spelar imorgon här då. Ja, som heter Valhalla Warriors. Och den ska ju komma på nästa platta. Mm. Så det är ett spår från den så att säga. Så det är väl nästa stora grej kan man säga, att göra en ny platta va? Ja, det är det ju. Efter den så blir det väl mera konserter också då. Det är kul. Helt enkelt. Vad skulle, om ni har några fler utöver de tipsen som ni har gett, finns det någonting mer som ni vill slutligen säga till publiken där ute? Alltså till unga musiker, vad, några tips om hur man faktiskt kan komma ut i musikbranschen och några ytterligare, kanske, om jag vet inte, vad tror ni skulle verkligen hjälpa dem? Branschen är ganska annorlunda nu får man säga jämfört med förr i tiden. Ja. Men det viktiga tycker jag är att alltid när man gör någonting så ska man göra så bra man någonsin kan. Alltså ska man göra konserter, då ska man göra väldigt bra konserter. Mm. Eller så spelar man inte alls. Nej, precis. Därför att annars får man ju dåligt rykte. Ja. Ett exempel på det var att, jag kommer inte exakt ihåg året, men vi fick ju en fråga från de som arrangerade en turné med Deep Purple i Skandinavien då. Och då ville de fråga om vi ville vara förband till Deep Purple på hela den här turnén. Mm. Och då sa vi, ja, det låter ju spännande liksom. Men får vi soundcheck då? Det kan de inte garantera. Då är vi inte intresserade. Färdigt. De kan inte garantera att det är bra ljud. Då var det inte aktuellt för oss. Nej. Varför skulle vi göra det? Ja, men det är ju så. Det är helt sjukt. Ställa sig på scenen och spela med dåligt sound och kanske låta skräp ut också. Det är inte aktuellt. Nej. Det är ett exempel på det. Ja, precis. Jag vet inte hur andra skulle ha agerat, men så gjorde vi i alla fall. Ja. Och det tyckte vi kändes bra. Men det är ju viktigt att ni har samma syn på allting också. För att det är väl det som också kan vara komplicerade i liksom andra band. Att man har lite olika syn på det, men att ni har klart för er hur det ska se ut. Ja, det har vi ju haft alltså. Inte just i den saken, men jag menar 85 så gick ju de som hade... Vi hade ett gäng som vi ledde med ungefär 6 år va? Ja. Och de andra två, de gick ju sin egen väg. Framförallt den ena av dem gick ju för att han ville göra någonting annat. Mm. Men det var ingen konflikt utan det var bara precis. En annan sak som de ville göra. Ja. De var inte inne på det vi ville göra, fortsätta. Men tack så mycket för att ni kom hit och tack för alla svar. Hoppas ni har en awesome konsert imorgon. Tack så mycket.